fel med dig, Andrea. För du står i mitten. Det är jättebra. Andrea, jag kommer att ställa frågor till dig. Och så kommer du komma med svaren. Låter det bra, Andrea? Ja. Bra. Rätt svar på första frågan. Okej, Andrea. Vi börjar med enkel. Hur många bollar på bordet? Tre. Hur många bollar på bordet? En. Nej, tre. Exakt, Andrea. Det är lite varmt, jag håller med om det. Men jag kan göra, bara för sakens skull, jag gör det lite lättare. Både för dig och för mig. Jag tar den här bollen, Andrea. Jag lägger bort den. Jag ska ner i väskan tillsammans med den här. Och ditt enda jobb nu, och du kanske känner igen den här leken. Du har ett jobb nu. Okej? Okay? Du ska hålla koll här. På mittenbollen och mittenbägaren. Har du hängt med? Är du säker? Jag kan ta det igen annars. Den här bollen är inte med i spel. Jag ska lägga ner den i väskan tillsammans med den här. Okej? Okay? Jag lägger bort den med. Och här någonstans så börjar Andrea förstå att man aldrig ska spela om pengar. Utan man spelar bara på kul. För jag jobbar ju med att lura folk. Jag skulle aldrig låta det vara rättvist. Jag fuskar. Jag kan till och med visa hur, det är ganska enkelt. Man låtsas lägga bollen här. Den är inte här, den är här. Och så tror man att den går ner i väskan. Men den handen är ju tom. Man gömmer den bakom lillfingret här och man puttar framåt. Så ser det ut som att den kommer ifrån bägaren. Det kan se ruskigt övertygad ut, så spela aldrig om pengar. Man kan tro att den är i vänsterhanden och går ner så här. Så gömmer man den bakom lillfingret och så ser det ut som att den har varit under bägaren hela tiden. Men det var inte det som var ditt jobb, Andrea. Du hade bara ett jobb. Jag var väldigt tydlig med det. Ett jobb. Hur många bollar har du under mittenbägaren? Du kan få gissa om du vill. Två. Nej, det var fel. Men då nära, vi kvittar lite dubbelt, Andrea, om pengarna vi inte spelar om. Dubbelt, okej. Okay. Alla bollar tillsammans ner i väskan. Hur många bollar under mittenbägaren? Nej, äpple. Men det är lite rörigt, det är svårt att se skillnad på dem. Jag ställer in här med äpplet under så. Men jag tänker att jag kör kaffeburkstricket. Det här är min magiska kaffeburk. Min magiska kaffeburk. Vet ni varför den är magisk?